Och sitta och läsa och drömma och tänka på hur kul det var när det var på mitt kalas. Det var fotot och så har jag sagt till er allihopa, ta med någon bilder också. Och då har jag en bok som jag skrivit Anna-Lenas bok på. Och så kan du fylla på den också så kan jag läsa ännu mer sentimental och nostalgisk. Den här Mina vänner, där har vi då redan faktiskt. Tyvärr alltså jag hade med mig häftmassa hit. Jag kan inte komma. Men vi har. Ja. Det är nämligen så här att de som jobbar här ikväll, de har redan fyllt i varsin. Så jag tänkte att jag skulle sätta det här så att ni vet vem ni har att göra med där i baren sen. Och det är, kan personalen komma fram här? Det är Anton och det är Johannes och det är Axel och det är Martin. Är det personalen? Ja, det är personalen här ikväll. Så bara så vi vet. Ni behöver hjälp med någonting. Det är de här grabbarna. Ni ska fråga. Och sen är det så här att här ligger ett par sådana här lösa lappar. För det finns nämligen instruktioner till hur man gör när man fyller i Mina vänner. Ni ska nämligen samla vuxenpoäng. Det här är för vuxna nämligen. Så att jag kan berätta att jag fick 45 och Christer fick 49. Så har ni någonting att relatera till. Och han är yngre. Va? Jag har inte någon bara att göra, Ingvar. I alla fall, här ligger lite lösa sådana. Annars så har ni de instruktionerna allra sist i boken, sista sidan. Där kan ni läsa hur man räknar poäng. Och en lagledare, det är hon som gör världens godaste tårtor. Du ska ta hand om ett lag. Och sen så har vi en hemkunskapslärarinna i publiken här. Hon står längst bort vid fönstret. Nej. Oj, jag sätter lite på. Annars får vi sätta... Ja,